Runt om i hela Sverige finns kulturhistoriskt värdefulla miljöer och byggnader som staten äger. Det är det svenska folkets gemensamma kulturarv från tidigare generationer. Bakom varje fasad döljer sig unika händelser och berättelser. På Värmdö utanför Stockholm ligger en byggnad som en gång i tiden var sin tids största och modernaste försvarsbyggnad, Fredriksborg. Det här är historien om en borg som också berättar stora delar av den svenska historien. Historien om Fredriksborg handlar lika mycket om platsen. Det är ett djupt och smalt sund som sedan urminnes tider har varit en farled för att komma in och ut från Stockholm. Det kallas för Oxdjupet och ligger mellan Rindö och Värmdö. I närheten ligger också sunden vid Vaxholm och Pålsundet, vilket är betydligt grundare infartsleder mot huvudstaden. Men det är just de här tre passagerna som Gustav Vasa inser är ett hot mot Sveriges säkerhet. Gustav Vasa vill att Sveriges försvarslinjer ska förstärkas. De måste flyttas ut och han bestämmer sig för att gå till riksdagen. Där tar man ett beslut om att förstärka det yttre försvaret. Gustav Vasa skriver en skarp order till ståthållaren på Stockholms slott, Botvid Larsson Ankar. Och uppå det att Stockholmsleden eller skärgården icke ut i någon måtte av fienderna skulle bliva intagen. Därigenom all tillföring förhindrades är för gott ansett att på båda sidor ut i skärgården. Gustav Vasa startar bygget av försvaret på Vaxholmen och vill att man ska försvara och fylla igen Oxdjupet. Redan från början sattes bomstängsel upp över sundet. Stora stockar förenade med kedjor. Allt för att förhindra fiender att komma in denna väg. Det största hotet utgjordes framförallt av danskarna. Det är en varm höstdag i september 1612. Vaxholm och egentligen hela Stockholm utsätts för ett allvarligt hot. Det är danskarna som tagit sig fram med ett 30-tal fartyg och 800 man ända in mot den yttre försvarsmuren. Danskarna ligger stilla i vattnet och avvaktar. Vaxholmsfästningen inväntar inte den danska attacken. Man väljer att försvara sig genom att öppna artillerield. En skottduell uppstår. Danskarna väljer att vända tillbaka utan att gå till attack. Sverige går in i stormaktstiden och dominerar Östersjön. Planerna på att bygga en större fästning vid Oxdjupet blir vilande nu när Östersjön är ett svenskt innerhav. Men när stormaktstiden går mot sitt slut och Sveriges gränser förändras så blir skärgårdsförsvaret återaktuellt. För samtidigt startar ryssarna ett av de svåraste kapitlen i den svenska moderna historien. Det är de så kallade rysshärjningarna som pågår längs hela ostkusten. Stora delar eldsätts från Norrköping i söder till Umeå i norr. Sverige har inte bara problem med ryssarna, det råder stor nöd i landet. Flera missväxter skapar hungersnöd och dessutom är många utsatta för pesten som skördar många offer. Trots att man har slut på pengar i statskassan så bestämmer man sig efter kriget för att bygga Fredriksborgs fästning. 1724 startar arbetet. Tornet ska byggas enligt Erik Dahlbergs principer. Dahlberg, en mycket känd fästningsbyggare som tidigare uppfört bland annat tornen Kronan och Lejonet i Göteborg. Tornet byggs högst upp på en platå 40 meter över vattnet. Inledningsvis så spränger man ur berget och 4 våningar byggs upp. Det är murat med en blandning av natursten, sandsten och tegel. In i kärnans mur från översta våningen och uppåt löper en spiralgång utan trappsteg. Det är för att kunna rulla upp kanonerna. Vägen ner till bottenvåningen går genom en trappa in i kärnans tjocka mur. Där, längst inne i hjärtat av borgen, finns det viktigaste av allt, krutförrådet. På bottenvåningen ligger också garnisonens förläggning. Här finns förråd för mat och det är här som man lagar mat i någon av de 4 öppna spisarna. Och i händelse av belägring så finns det också en egen vattenbrunn. Fredriksborg rymmer hela 45 kanoner på den 3:e och den översta våningen.
Utanför muras upp ännu en vägg med en rad smala skottgluggar för gevärsskyttar. Tornet omgivs av en stormgrav, vilket gör att det är nästintill omöjligt att ta sig in i borgen. Den enda möjligheten att komma in i byggnaden är enbart via vindbryggan, vars maskineri fortfarande än idag är bevarat i originalskick. Men det kanske mest unika för sin tid är utsikten, som gör att man kan se fartyg på lång väg. Fredriksborgs fästning var i första hand till för att försvara från fiender som kom landvägen. Men det kunde också försvara Oxdjupet och Strandverket som nu byggs. Strandverket består av batteriplatser och 2 kaponjärer som byggnaden kallades. Kaponjärerna byggs med 2 våningar och med öppningar för de stora kanonerna med skottgluggar åt 3 håll. Man bygger också en trappa från vattnet upp till batteriet för att kunna ta emot besökare. Här finns än idag vakthuset kvar som kallas Corps de Garde. 1735 är det färdigt och det anses vara norra Europas modernaste försvarstorn. Det kallas först för Oxdjupstornet men får sitt namn efter kung Fredrik den förste 1742. Sverige är i krig med ryssarna i Finska kriget 1808-1809 och nu förstärks bemanningen i den 75-åriga gamla fästningen Fredriksborg. Det är löjtnant Dävel som för befälet. Dävel förde dagbok över livet på Fredriksborg och där han också beskriver hur människorna på orten var. De vackraste och hyggligaste fruntimmerna på orten vore mamsellerna Ekman, och fru Ekman är just hygglig. Dävel skulle gärna vara oftare hos fru Ekman om han inte fruktat att han skulle genera henne om han kom för tätt. I övrigt värdesätter han inte Värmdöborna så högt. Folket på Värmdön är raskt, men ogint samt egennyttigt. Kvinnofolken är fula, men av samma halt som Sulle kontinent. På intet ställe har jag hört folk förtala varandra så oanständigt som här. Den ena grannen anser att den andra som är den största rackare i världen. Fredriksborg lämnas i fred, men Dävel däremot får bege sig ut i krig. Det har tagit över 300 år. Det idoga arbetet som en gång i tiden startades av Gustav Vasa har gett utdelning. Försänkningen av Oxdjupet är klart. Och under 40 år kan man gå torrskodd över Oxdjupet. Uppfinnaren John Eriksson förbättrar uppfinningen av propellen och skeppen byggs av stål istället för trä och båtarnas djupgående ökar. Man beslutar sig för att börja spränga en djupränna på 8 meters djup. Successivt breddar man och spränger farleden ännu mer för den ökade båttrafiken. 1867 tas ett nytt beslut om att försvara Oxdjupet. Nu är sundet öppet igen och den här gången är det Oskar Fredriksborgs fort som ska byggas på andra sidan sundet. Fortet utgörs av ett nedre och övre verk som sammankopplas med en utsprängd förbindelsetunnel i berget. Och det är en av de första tunnelsprängningarna i riket där dynamit kommer att användas. Oskar Fredriksborg blir klart 1877 och får namnet efter regenten Oskar den andra. Försvarsmakten bygger också upp KA1 på Rindö och man bygger vad som kommer att kallas Vaxholmslinjen till Stockholms försvar. Det är 1914 och ute i Europa har första världskriget startat. Och i Sverige mobiliserar man. Det blir ett kaos när alla män lämnar sina vanliga jobb samtidigt för att rycka in i militären. Fredriksborg fungerar nu som förlängning åt alla soldater. Efter första världskriget tänker försvarsmakten om. Sverige ska ha en yttre försvarslinje. Oskar Fredriksborg görs om till vapenfabrik och här laddades batterier till minor fram till 1980-talet. Statens fastighetsverk förvaltar, vårdar och bevarar Fredriksborg.
Och man kan än idag få njuta av Fredriksborg med sitt fantastiska läge in till Oxdjupet. Den gamla kasernbyggnaden har byggts om till hotell och restaurang. Hit kommer man för att fika, äta mat eller övernatta eller uppleva vingslag av den svenska historien. Och precis som för länge sedan passerar återigen alla större fartyg Oxdjupet på väg in eller ut från Stockholm. Du är varmt välkommen att besöka Fredriksborg.